thunder, we rifle and loot, drink up, be hearty, show ho. We kidnap and ravage and don't give a hoot. Og vi da kan jo det var altså Crash. Og vi skulle reyna komma. No! It was godt, Captain! No! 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 Oh, God, No! Alle deg! Bara no! Live! Live! Ah! You're not going anywhere without us! Vi må tenke vi Jakob, Simon. Vi må tenke vi Jakob. Men det är spörn. Vad är det? Ja, men vi må tenke vi Jakob og finne en ordentlig kroppa ved røy. Okej, bara vi sätter över styrmaren. Styrmaren var en Ja. ball. Det må være. Og han russar må jeg finne Hatland. Ja. Okej, men det som vi skulle til at finne en nytt skip, så vi slipper å gjøre. Hey, det är ett awesome stat. Här ska vi göra också. Oh, yeah. Oh. Det är faktiskt perfekt till Pirate World. Oh, yeah. Okej, men... Finna säger. Vi må finne seier og trø. Jeg har funnet en trø enn, Simon. Jag vet inte, men jag har funnit säger. Ah, Jag går boka tröjorna nya som är mellan Akon och här. alright. Så, vi börjar och här som. Ah, okej, ja, så får jag da. Så slipper jeg slatta i midtelen. Han bugga ner! Han bugga ner! Jeg fikk ikke bugga det vid mannen. Navigatøren Shit, til Jakob. ja. Det her tog mye det. Det er tid for fri. Så tar han bare. Å nei. Jag har funnit svampar. Svampar. Ska jag ta att? Nej, det blir det växel. Ja. Ja, det var för galt. Han ska ju köra guld. Sapling. Högslockar. Vi kommer faktiskt göra först. Åh, vad kan du? Ska jag ballonda, Jakob? Nej, vi kan köra kroppen till styrman. Ja, hänga nu. Ja, han svarsnar. Jag fann myska grått, men svart är bättre nu. Ja, han är ju svarsnar kropp, va? Ja. Hänga nu. Nu må jag bara hatten så är han complete och armarna. Manglar armarna. Ska jag träffa att högslockarna bara? Jag tror ska köra. Okej, jag har gått sen i jag tjej. Det är styrmannen. Jag tänkte du träja så kan du köra flytta. Det är inte lika sant nu. Tack, kommer styrmannen med. Just nu. Allt har gått. It's gonna be okay. Istället han bara hickar ut där. Nu måste jag crafting table och så. Ja, jag gör det. Stuff. Ja. Jag vill platta. Jag tänkte du inte platta för er skog där. Slå igen bam. Jag får finna stein. Så. Kan vi aldrig ta explodera? Där tror jag det exploderar. Typ den får näck TNT i cargo chocken i kypen och så. Ja, ja. Oh my. Tack för spärn. Orsaka! Men jag prövar på bomben, okej? Ja, ja. Jag har funnit en så bra match, jag kan inte släppa mig. Roger! Roger, Roger!
Men jeg synes ikke han bryr seg for bare døver det bare med. Uh-oh. Det er mist. Pitcha Det er trø. mist, okej? Du må fære pitcha trø. Jeg helt ikke det var nytt av budgettruen, men jeg tror det er nok så. Det er for mitt. Jeg bruker så masse å si om så kommer ikke jeg spørre råd. Okay. Oh yeah. Og så resten av seilen. Ja, jeg var etter 16 Jakob. Nei, jeg har langt for... Jeg har ikke noe. Jeg glemte at jeg hadde blåa med. Jeg er 5. Jeg får lukke etter 16 Jakob. Nei, lät det litt. Ja, men vi må bruke rester som det var. Vi må bruke materialer. Vi tar langt tidsrester der. Det var ikke så fatalt ut så. Vi må ikke gjøre sånn. Eh, Kommer ett åt. Nei, hva skal jeg drikke på hjem? Helt grått. Ja. Skal vi... Ja. Hei. Nutsplan, vi brukar ull til tak. Bara. Ja, bara först här. Och så här. 2 bets coming up. Ahoy there! Vi nøyes å få styrmannen inne i huset tjokken. Ja, jag går för ett rum. Okej, take 2. Takk. I'm coming for you! Hur ser den ut där? Då sen Jakob. Pappa ruska. Nei, Ja, men det är nästan då att säga. Pappa ruska. jeg sa han til, men... Jeg har kanskje ikke bygd huset sin for størst. Nej, nu får du hoppa. Hopp. Jag vet inte. Ja. Sett han inne. Ja, jag sitter bara i hjörnet. Vi kan... Mr. Nej, jag ska Croppy. inte göra det. It's just do. What you doing on the ground there? There we go. Hey, du. Er du mer tre? Ja, nick tre. Jeg er på 2 årene loft. Woohoo! Yeah! We're gonna build a roof. We're gonna build it good. I'll shield that roof. Oh, it's done. Okay. Mankle. Är det inte crafting table? Det är alltid inte ska ligga lonely kanske. Lonely. Vi där ska man upp bara så där. Det gjør han ikke. Hopp. I'll scout the area. Oh, jag får säga. Psst, jag får säga. Kom här. Tack. Det var en eller grunn Don't mind if I do it. Kan du? skal huset hava sort i. Sånn her snitt, jeg vet ikke. Vill du köra eller Jetta Vilja? A pirate is free. Yeah. Har fitted it. Whoa! Så då, wow! Nå på en, ja. Ja, hej. Nu ska vi in i jobbet. Men då kan du inte bäst vinna. Kom in. Nej, inte. Jeg kan crafting page vekk. Jag kan typ öla frivilligt. Så, visst. Så tar jeg et hår nå gjør. Nej! Vann er natter! Kan vi gå till med bara sånt SpongeBob? No! It's gone. It's gone. Okej, go. Nej, du står fyra! Där ju! Du slår man Jeg det. røyner bare hjelpe. Vi slår den. Leipa den. Nej, jag kan skoppa. Okej, oh shit. Ah, jeg vil ikke! Kom inn, skal du der. Kom vidare. Yes. Hva er det sørste treet? Du fikk det sørste treet, legg der. Jag kan lyckas intressant.
Det tog i trä. Ja, men det la ikke action på ting. Så hej. Var ska jag genialt för jag kan vinna. Angie hade nog sväl att köra oss för sig. Ja. Gott han på sig tänder och första nio. Åh, Ja. tre år. Tack för det, Kik. Det verkar. Ska vi sova om oss där? Nej. Nu. Jag får lite ures när jag har lagt mest till er slett snäga jobb. Åh, nej. Så bara är 2K. No! Kan du? Så bara är 2K. No! Nej! Kul där. Hello. Ska bara kolla trä. Jag kommer trä för först. Ja. Jag vill köra tänka trä. Yeah. Sorry about this. Och så stilla att du ska gå ordentligt. Jag ligger med hjärnan där. Okej. Det är så. Ja. Ja nu! Ah! Okej. Jag har alltid ska få kroppen till så alltid. Här var det. Okej. Låt kickna vet du. Jag får gjort. Ja, men det är inte kär utanför just. Ja. Jag får komma att tro. En creeper! Inte för ut Simon. Kicken för. Kicken förut. Kvui! Nå, verkligen. Han var knappt ute ett mer. Så What? jag vet inte. Han var ute ett här först. För tatuan. Men det vi. Aha! Fitlen. Jag Det var är på som en sant i det, creeper. Rasmus. Nej. Jag fick bara ett träd så jag. Effekt. Det var inte nöke. Här. Och så, jag vet inte. Nej, jag får komma här och lugga och så. Ja. Hello there, spider. Hello. Ahoy there. Och jag är tvär svarta rottler jag spär. Ja, tror jag det fan en svart som säger Janne. Men ska Var jag det? tagga projekt till någon och sitta där? Så kan jag ta ett köpa. No, jag spär. No! No! Let the flying German rest in peace. Yes. The flying German. Oh. Vad får jag anpå? Usch, jag som slår också tror jag ni vid trä. Hello? Hello? Jag får nog hål. Nej, vi snackar. Ja, vi snackar hem. Ja, ho ho ho.